Tjena. Tjena, tjena, som Bert brukar säga. Bättre sent än aldrig. Sa någon gamla romare en gång i tiden. Om ni tycker att jag har en klädsam blekhet så beror det på att det är november. December till och med. Och precis varit på en förtjusande personalfest. Igår var väldigt, väldigt roligt. Bland annat var det en Robert Jelinek i hög form. Sjunger fantastiskt, som alltid. Jag skulle bara göra en liten uppdatering om... Titta, jag har kamera 1, kamera 2. Om skivans tillblivelse. Och det har kommit så långt nu att... designen, artworket, är gjort. Eller nästan gjort. På gång att göras av den fantastiska illustratören Stina Gustafsson. Och det blir så bra. Därefter kommer jag att träffa en person som ska hjälpa mig att lansera albumet. Henne ska jag träffa i Stockholm i januari. Och sen så får vi helt enkelt se vad som detta ger och när vi bestämmer att vi ska släppa plattan. Man vill ju gärna inte släppa den i mitt i Melodifestivalsspektaklet. Då kanske man på sin höjd får en notis i Dala-Demokraten. Det vill man ju inte. Så det var bara en kort uppdatering om vad som händer på fötter. Men jag avrundar med ett litet smakprov från plattan där ni får höra lite inspelningen. Och en av låtarna med ett pålägg av Peter Andersson på Lap Steel. Och det, mina vänner, är inte så dumt. Ha det bra, så syns vi snart igen. Hej! Sparkat om alla ömma skor. Men det får bli en annan dag. Halleluja, vad det låter bra. Jag är fri. Halleluja, jag är fri. Ja, det får bli en annan gång. Halleluja, vilken härlig sång. Jag är fri, som en jagare bara kan bli.